han är ju en otrolig häst och jag kommer verkligen sakna honom och ha en sån tävlingshäst. När jag kommer in på en bana så här så vet man att sättet han tar sig an en sån här bana, det är väldigt få hästar i världen som kan göra. Hans explosivitet, försiktighet, kapacitet, mod, snabbhet, det kommer jag sakna, men alltid minnas. Thank you.